I storstan så är vi snabbare än någon annanstans i landet med att skilja oss. Och när vi träffar en ny partner föser vi ihop våra barn och skaffar nya gemensamma. Utmaningar, glädje och problem som det här för med sig skildras i en ny bok om det där med mina barn och andras ungar. Om jag säger bonusfamilj, vad tänker du då? Ny familj med lite extra barn. Tror du att det är komplicerat eller enkelt? Jag tror det är ganska komplicerat. Ja, jag har 2 stycken äldre syskon. Brorsan fyller faktiskt 50 precis. Så att det är en ganska bred bonusfamilj jag har fått. Så att, men det har varit lärorikt. Jag har ju fått en stora syster och storebror som jag alltid ville ha. 2 singlar träffas. Kanske har man barn sedan tidigare. Man är nykär och tänker att om vi älskar varandra så kommer barnen också att älska varandra. Man flyttar ihop i en typisk Stockholmslägenhet, blir 1 rum 2 eller 3 för att alla ska få plats. Men det är inte alltid som det funkar. Problemen kan ju vara att det inte känns som en bonus, fast det kallas som bonusfamilj, eftersom man inte har den normala biologiska föräldern med sig, och att de vuxna personerna ska gå in i en process där de ska börja känna någonting för ett barn som de inte har knutit an till sedan det var litet. Om dessa utmaningar och även roligheter har Katarina Hultberg och Lena Asklund skrivit och illustrerat i boken Välkommen till bonusfamiljen. Jag har 3 bonusbarn själv, och efter en tid så råkade jag ut för massa olika situationer som jag tyckte var, men det här var ju tokigt och det här. Så jag skrev upp dem faktiskt. Och sen kunde det gå några månader, jag skrev ingenting, och så råkade jag ut för någonting igen och så tänkte jag, men det här måste jag skriva upp. Och jag även överhörde lite på jobbet och i kollektivtrafiken om någon sa någonting. Både Katarina och Lena är styvmödrar, och ordet styvmor klingar inte alltid positivt. Ja, då var det min pojkväns pojke som hade en kompis hemma, och så sa hon, åh, är det din styvmor? Nej, hon är snäll, sa han. Så att det, bilden av styvmor är ofta att man är elak. Om det ändå vore så enkelt. Barnen kommer att älska dig. Bara kärleken finns så löser sig allt annat. Jag tror att man antar att barnen bara hux flux kan kliva in i och bli styrbarn i en ny bonusfamilj. Att man alltså inte ägnar sig åt att sätta sig in i hur tänker barnen, vad behöver de? För man utgår givetvis då från sina nya starka och förälskade känslor. Och när man väl bor ihop uppstår ibland andra problem, som att det kan kännas svårt att uppfostra bonusbarnen. Jag tycker det. Att det är svårare att säga till, definitivt. För det är ju kanske enklare att säga till sitt eget barn än någon annans barn också. Och här kanske det blir som olika kulturer som möts i en familj. Olika rutiner. Olika uppfostran. Olika uppfostran, olika syn på uppfostran. Så det... Olika uppfostran. Men det är nog viktigt att man pratar med sin partner. Ja. Så att man har en enad front. Ja. Fast ofta går det förstås bra, och man kan sakna bonusbarnen när de åker hem till sin riktiga mamma eller pappa. Ja, ett är till exempel här att det är sån kontrast. Eftersom det är 3 bonusbarn som blir en sån otroligt stor familj varannan vecka. Och sen så säger alla barnen hej då på fredagen, och så åker de. Och sen första kvällen sitter vi alltid, det är en illustration i boken också. Vi sitter helt själva vid middagsbordet, helt tyst. Så det är absolut taget ur mitt liv. Så. Vad tror du svårigheterna kan vara med en bonusfamilj? Att få ihop vardagen. Dels med bonusmamma och bonuspappa och så vidare. Och alla barnen, alla aktiviteter, hämtning, lämning i skolan och dagis och så vidare. Det är väl det som är. Men annars så en stor familj är väl en rolig familj. Psykologens bästa råd är att inte ha för bråttom. Ta det lite lugnt, vårda relationen, lär känna varandras barn ordentligt. Ge barnen tid till att få känna sig viktiga och värdefulla. Och satsa mycket på barnen i början, för det kommer löna sig i längden i den långa bonusfamiljens lopp, om man säger så.